Någon bevisat att det gick. Ska vi flytta på bilarna? Håkan, kan du flytta bilen framåt efter Kjell? Bara följa honom. Det tar vi. Ja, men det går runt.
Detta var ju lite. Nu är den lite ner, för kan du använda till den gromsen igen. Nu kommer vi på den här stenen. Det ska inte ut lite grann. Bra, de visar hur det går till.